Tackar, tackar. Ja, det blir ett lite så att säga annan vinkling på problematiken nu. Nu lämnar vi de så att säga klassiska ekosystemtjänsterna och går in lite på, ska man säga, baksidan utav ekosystemtjänsterna, så att säga. En så att säga, väldigt, i många fall väldigt negativ ekosystemtjänst. Nu är som sagt det här med främmande arter är ju rätt komplext, eftersom många av orsakerna till att de blir ett problem är ju att man tror att de är något positivt. Att man tar in dem av en eller annan orsak för trädgårdsodling eller för bekämpning eller liknande. Och sen senare visar det sig att de ställer till ett riktigt elände, några av dem. Och det jag ska prata om här nu, det är en liten aktivitet som tilldrog sig för ungefär 2 månader sedan här på SLU. Då vi hade en internationell workshop om just främmande arter. Nu ska vi se, där har vi den där. Åh, det funkar. Det är inom en verksamhet som heter Global Challenge University Alliance, som är ett svenskt initiativ med samarbete mellan ett antal universitet runt om i världen. Och den här workshopen om främmande arter var den tredje ordningen. Den första var om biofuels, som var för ett år sedan, och sen var det en om Future of Food i våras. Och sen sagt hade vi den här främmande art-workshopen nu i höstas, och sen så är det åtminstone 3 till som ligger på planen framöver här. Och det är liksom huvudsakligen samarbete mellan ungefär samma universitet. Cornell i USA, Tokyo, Japan. Cholangongkorn i Bangkok, Thailand. Och några till. Så här såg fördelningen ut på främmande art-workshopen. Vi hade alla världsdelar, eller alla så att säga normalt bebodda världsdelar representerade utom Oceanien. Australien och Nya Zeeland var inbjudna också, men just nu, det här i år, så har det varit väldigt mycket på gång runt främmande arter, och det var väl åtminstone 3 motsvarande aktiviteter till samma vecka runt om i världen. Så att de som så att säga är mest i den här branschen idag i Australien och Nya Zeeland tackade tyvärr nej. Men annars så fick vi med både Syd- och Nordamerika, Asien och Afrika. Och det här är det gänget som var här. Vi var väl strax över 20 personer som deltog i workshopen. Och jag vet att en del av er som är här idag var med på åtminstone första förmiddagen då vi hade keynote-föreläsningarna. För då hade vi liksom en öppen session här. Sen var resten av workshopen så att säga stängd för eller bara för själva deltagarna. Så vi varvade med presentationer, och sen under första dagen, sena eftermiddag och hela andra eftermiddagen så hade vi liksom workshop-arbete med att diskutera samarbeten, problematik och gemensamma idéer för framtiden som jag kommer till på slutet här. Och tredje dagen så hade vi en exkursion som gick runt östra Uppland, där vi diskuterade en hel del av de här liksom problemen hands-on med import av virke, barlast, vatten och den problematiken, och inte minst signalkräftan i vid ärken.
Jag kommer att dra en del av, eller lite kort om en del av presentationerna. Och de keynote-presentationerna, de finns vad säger, tillgängliga. De är filmades och ligger på Global Challenge University Alliance hemsidan på SLU. Och de ligger också på YouTube. Och jag antar att det är väl bara att googla på eller söka på YouTube på GCUA så borde man liksom träffa på dem. Och synnerhet den här, den allra första föredraget av Mark Robertson var ett som gav mycket tankeväckande idéer om arbetet med främmande arter. Sydafrika är ju väl idag det tredje landet som håller på att få till en rejäl lagstiftning runt det här med främmande arter och har lagt ner väldiga resurser på arbetet. En av grundproblemen överhuvudtaget är ju liksom, vilka arter är det som blir invasiva om de introduceras? En lätt fråga men med ett väldigt, som är väldigt, väldigt svår att svara på. Inte minst med att som sagt 90-95% av alla arterna som vi transporterar runt och tar in, de är ju harmlösa. De ställer inte till några problem. Utan det är liksom de här, den här lilla sista resten. Kanske någon procent, i några, vissa fall bara en promille som är orsakerna till allt, alltså allt elände och alla kostnader som det medför. En sak som de hade jobbat väldigt mycket med i Sydafrika var det de kallade för watchlist. Där de hade alltså gjort en global riskanalys kan man säga. De hade gått igenom i stort sett alla arter som har ett så att säga, invasivt beteende kopplat till alla områden runt om i världen som har ett klimat som på något sätt motsvarar någon del av Sydafrika. Ett helt sanslöst projekt egentligen. Men de hade liksom fått resurser att genomföra det och hade väl idag en hyfsad kontroll över de kända riskerna i alla fall. Sen att se till att de verkligen inte hamnar inom landet, det är liksom en helt annan problematik. En annan sak, vi pratar ju en hel del inom ekologin idag om utdöende skuld. Inom så här, innovationsbiologin så har vi också så här, en innovationsskuld. Att i många fall så tar det lång tid mellan att en art först blir introducerad tills att den blir ett problem. Och det där är liksom ett, ska man liksom agera så ska man ju agera när det är så lite som möjligt av en art. För då är det liksom lättast att göra sig av med den. Men det är oftast när man upptäcker problemet så är det liksom långt senare. Och just det här med tidig upptäckt, det är en av de absolut liksom mest kritiska sakerna runt det här med främmande arter. Hur gör man det? Vi är väldigt bra på övervakning och bygga upp monitoringssystem här på SLU. Vilket man är på många andra håll i världen också. Men just det här, hur övervakar man det som man inte känner till? Hur hittar man nålen i höstacken utan att veta att man ens letar efter en nål? Och en av slutsatserna på hans föredrag det var att taxonomi är ett dilemma i sammanhanget. I synnerhet för länderna på liksom, södra hemisfären och i tropikerna där man har väldigt, väldigt mycket okänt fortfarande. En av de andra keynotarna, Shota från Japan, pratade om aspekten av att hur man
vad säger, mäter effekterna utav en restaurering. Oftast har man ju inga så att säga data innan en invasiv art ställer till det. Och när man väl plockar bort den, dels hur övervakar man återställningen och vad är liksom en, ja, vilken nivå ska man nå? Hur beräknar man liksom när man tycker att man har lyckats? Sen hade vi den tredje keynotes-föredraget, Bernard Slippers, också från Sydafrika. Pratade väldigt mycket om det här med svampsjukdomar och hur man arbetar och tänker med det här som man liksom inte ser. Det är liksom rätt lätt med liksom djur och växter som man liksom kan liksom detektera rent visuellt när de dyker upp. Men svampsjukdomar är en betydligt svårare dilemma. Och bland annat har man gjort en beräkning på hur många svamparter det finns eller borde finnas i Sydafrika. Då hamnar man någonstans på 170 000. Och med den nuvarande takten av beskrivning av arter så skulle det ta ungefär 6 000 år innan man hade beskrivit allihopa. Sen hade vi ett antal kortare presentationer. Bland annat en om problematiken runt signalkräfta här i Sverige och kräftpest och hur man liksom jobbar med någonting som både är ett problem och en positiv effekt. För signalkräftan har ju också som sagt ett marknadsvärde. Det här är en rätt intressant ekonomisk hantering. Även om signalkräftan nu ger ett värde så att säga, som produktion, så ligger det ju normalt betydligt lägre än vad motsvarande sjö producerad utav flodkräfta innan. Vi hade också en sammanställning från ett så att säga, tropiskt land, Thailand, över liksom situationen och arbetet med främmande arter. Och där kommer man ju också sagt tillbaka till den taxonomiska problematiken att de hade egentligen rätt så få invasiva arter som de liksom kände till. Men det var också liksom lite toppen på isberget och också tillbaka till det liksom taxonomiska problemet. Åter till ett svenskt föredrag om kastanjemalen, som är en rätt intrikat problem, för att det är som sagt ett problem på en art som är introducerad, nämligen hästkastanjen i Sverige, som idag finns inom ett mycket, mycket naturligt finns hästkastanjen bara inom ett väldigt begränsat område nere på Balkan. Och man räknar väl med att det finns under 10 000 vilda exemplar av hästkastanj överhuvudtaget i världen. Och där finns också den här malen, men ställer inte till, är liksom i samklang med sin värld. Men när man så att säga, tog ut och började plantera hästkastanjer runt om i Europa, vid någon tidpunkt lyckas man få med kastanjemalen. Och den började ställa till problem på en helt annan magnitud än vad den gör där den så att säga hör hemma. Så det är liksom en rätt intressant problemkomplex rent ekologiskt. Sen hade vi också en presentation av det svenska arbetet med citizen science, alltså runt artportalen och ideell rapportering. Ett väldigt inspirerande föredrag från USA av Ann Hayek om hur man lyckas entusiasmera studenter som egentligen inte läser så värst mycket biologi i det här med tänket och arbetet runt främmande arter och invasiva arter. En hel del väldigt intressanta pedagogiska grepp. Sen hade vi en presentation om det här med
hur man får väcka allmänhetens intresse i stort och allmänhetens medvetenhet om problemet. För det är också sagt en väldigt viktig aspekt av det här med främmande arter. Jag har redan berört det lite just med att det gäller att hitta den okända eventuella nålen i höstacken. Och man måste också ha liksom med sig allmänheten, myndigheter, företag i liksom att det här är ett problem. Och det är inte så där himla lätt alla gånger. Vi har bara exemplet med signalkräfta och flodkräfta där det inte alls är liksom självklart att signalkräfta är ett problem. Eftersom det faktiskt är en mat och inkomst för många. Sen hade vi också ett par mera teoretiska föredrag om det här med hur man gör riskbedömningar vad det gäller modeller och matematiska övningar. Och lite mer om det här med DNA-teknik och hur man arbetar för att hitta främmande och potentiella och invasiva arter av svamp. Framförallt kopplat till trädarter. Och vi hade väl tre stycken paragrafer som resultat av workshopen som vi kom överens om. Och det här med invasiva främmande arter är ju ett globalt problem. Och hela verksamheten på nationell, lokal och regional nivå är ju beroende av att det finns liksom informationssystem på global nivå som är up to date. Och det finns en del databaser idag på liksom olika både global och europeisk och så vidare nivå. Men de är tyvärr rätt ofullständiga och i en del fall kan man liksom få rent felaktiga resultat av dem. Och det saknas väldigt mycket information om erfarenheter av vad man faktiskt har lyckats med. Den informationen är väldigt spridd och svårtillgänglig idag. Och sen är det här med tidig upptäckt är ju liksom centralt och det var flera som var inne på det här med möjligheten att använda ideella, men det krävs ju att det finns liksom en bakomliggande struktur som sagt också kräver en viss sort av finansiering. Och då kommer vi lite in på det här med floraväktarna som är liksom en sån här struktur. Vi har också fenologinätverket i Sverige som är en annan sån här som det fungerar jättebra, men det måste finnas liksom en motor, en organisation, en viss liksom ekonomi i styrningen bakom det hela för att det ska fungera. Och sen är det som sagt, vi är jättebra på att övervaka långsiktiga saker, inte minst här på SLU. Men att jobba med främmande arter, early detection, är vi fortfarande rätt dåliga på. Egentligen överallt i världen. Här krävs rätt mycket metod, utveckling och tänk. Och sen också att det kan vara mer kostnadseffektivt att övervaka effekterna än själva arten. Och kanske egentligen viktigare att övervaka effekterna, framförallt i samband med restaureringar. Och som sluttamp kan vi bara säga också att precis under den här workshopen så kom EU:s strategi eller förslag till strategi och förordning för invasiva arter. Göra så att jag skulle nämna en del om det. Det kommer jag göra, men först på workshopen efter lunch. För då kommer jag inleda med en del om den. Så, tack.